Jo! Nu är det så att vi är på väg upp till Hemavan. Och nu har vi mellanlandat här i Sundsvall. Max på Sundsvall. Vi ska käka lite. Kenta Kaka är med. Vi har även Pim Theo, Niklas Bivén. Tjena! Fan, vad gött. Fan, vilken jävla ishalka det är. Ja, alltså det är snorhalt på vägarna. Och vi har ungefär 7 timmar kvar. Klockan är, vad är den? 8-9. Förhoppningsvis är vi framme vid 6 imorgon bitti. Klockan 4-5 kanske vi är hemma. Nu blir det i alla fall lite krubb här. Ska vi se om vi ska fortsätta färden sen. Just det, Kevin är med också. Den här dåren. Ja, men jag fick stå bakom kameran. Jag inte ser G som alla andra. Jo då, du är G. Jag inte bara tillbaka till ett hotell någonstans och bara festa i Sundsvall istället. Jo! Kan du göra en backflip? Man behöver inte fråga. Martin, kan du göra en backflip? Nej, pallat alltså. Låt mig värma upp en halvtimme först bara. Hur dags är det då? Hur dags är det då? Ja. Ursäkta, corona bara. Har du corona? Nej, jag vet inte, jag tror det. Jag hängde med italienare igår, så jag kände mig skitskum. Skämtar du? Nej. Vad var det, 6 timmar kvar? 6 timmar och 50 minuter, men det är ingen fara. 6 timmar och 50 minuter. Men jag tänker, det här är kafferasten. Ja, så. Ryck upp det. Kär dig till så kör om på höger. Oj! Oj! Niklas, kan du göra en snögubb, eller en snöängel? Ja, men kom igen nu. Lägg dig på sidan av bilen och gör en snöängel. Kom igen, en liten snöängel. Ja, ja, för... en liten. Ja, en liten. Nej, nej, nej. Du, de mjukisbyxorna, nej! Nej! Åh, fy fan, vad kallt! Kom inte in det här. Det var jätteskönt, kom igen då! Nej, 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 nej. Nej, alltså sitta i min bil. Vad ska allting? Överallt! Nacken! Inte trycka ner någon mer. Nej, det är rätt lugnt faktiskt. Okay. Du ska se din mössa. Jag låser, han kommer inte in. Nej. Nej. Fan eller? Nej, då vidare. Jävla... alltså... se till om det kommer svänga. Vänstern är för tvärna. Martin, jag har hört att man ska ha bra sikt när man kör bil. Ja, jag har inte skitbra sikt faktiskt. Nej. Hur känns det? Ja, det är fan lite sketchy alltså. Kan kolla GPS så jag ser vart fan jag åker. Är du kartvisare? Är det rakt här eller? Det går snart vänster. Nu börjar det gå vänster. Jag tänker på det sättet. Vad säger du? Jag vet inte. Tyst. Har du tävlat? Är det race i det här vädret? Ja, vi drar dem. Där ser du det backspegeln. Nice. Jaha. Vad gör vi nu då? Vi såg med ett jävla skit när vi låg framför. Fy fan vad sjukt. Ni såg ingenting, eller hur? Ja. Ni såg inte ens bilen, eller hur? Ja. Shit. Han ställer sig på drift. Vad händer, Ken? Vi står här mitt i Norrland någonstans. Och jag kan faktiskt inte svara på var vi är. Kevin, är ni framme i laggen eller? Grejen är så här, jag har ju sett snö tillräckligt många mil nu. Så jag bara, jag måste ställa mig på dem. Kolla. Jag glider upp dem lite. Oj. Oj, han kommer över. Yo boys. Oh, hej. Jävlar. Hur långt är det kvar? Ja, det är en bra bit alltså. Ja, det är en bit. Fan jävlar. Fan, är den trimmad den där eller? Nej. Nej. Det var stumt. Jävlar hur mycket snö det var i däcken då. Fan gör ni då, grabbar? Vad fan finns det att göra här? Det finns inte så mycket. är det här Ramsele eller Vilhelmina? Ramsele. Fan Kevin, är du inte klar än? Snart. Fan Kevin, du börjar se riktigt dope ut. Jag är redo. Jag är fucking redo alltså. Bra. Jävla kul. Jag måste bara stänga bakluckan. Jag ser den! Kan man få...
Där var de ju. Fan, är det Regnis Ronny ni lyssnar på? Vad heter han? Kan någon lägga sig bak och hålla i det medan de stänger? Vad är det där? Vad är det här? Bara inte bilen pajar. Exalt, jag ska byta bagageflucka. Jaha, då så. Vad har du gjort för någonting? Fan, bra. Jaha, okej. Okay. Tar vi ett varv eller? Ja, kör vi. Svårt ska det vara. Ha det bra då. Ja, vi hörs, vi hörs. Hej! Nu kommer han. Jag kommer inte komma in på inrunnen där. Jo, han är fan bra lagg. Ja. Jaha. Jävlar. Oj! Oj! Bra, Valen! Alltså, jag vill köra till. Alltså. Det var bara ett stort jäkla mål. En gång till, va? Ja, ett var till. Oh. Nu åker gogglarna på. Får du försöka ett åk till? Ja. Får man dra ett åk till, eller? Ja. Nice. Ja. Nice. Riktigt. Är jag med? Ja, bra Kevin. Nu kör vi. Alltså kicken har ju inte världens bästa extension. Fan vad tung det är. Ska vi säga så länge eller? Ja, gör det. Okej. Okay. Jag är så jävla trött alltså. Är du? Jag håller på att dö alltså. Jag är så spyr av att jag är så jävla trött. Jag måste alltid kolla på minuterna och sista tiden så bara. Fan, 7 minuter känns som en evighet. Ja, det var riktigt segt sista biten alltså. Jag håller på golvvärmen. Bara kolla skidutyrningen. Jag vet inte om det finns. Kolla skidutyrningen. Nu eller? Jimmy, vad tycker du om kvarten då? Det var där i alla fall. Bättre än förra gången i alla fall. Och det här är ditt rum, vi sparar det till dig. Det. Ja, du får det där rummet. Ja, får jag bo här? Ja. Skämtar du? Får ett eget rum. Vad bra. Nej, men får vara schysst liksom. Ja, det är så här. Ja. Jävlar, som jag. Fy fan, mysigt ställe. Ska vi ha det så här mysigt, grabbar? Ja, så här ska vi ha det. Nice. Oh! Vad är klockan egentligen? Det går 5:30. Klockan är 5:30 på morgonen. Ja, Jimmy, hur länge har vi kört bil? Ja, nu är det väl 10-11 timmar. 13 tror jag. Men det är ganska fort ändå tycker jag. Hur länge har jag kört på en bil? Det är 9-10. Det går inte. Ja. Det är helt omöjligt. Vad fan slaggar man på det stället då? Du och jag står uppe, Niklas. Nej, men... fan, jag tror vi går och lägger oss och... kör på imorgon. Ja, god natt. Ja. God natt. Går Niklas? Det går bra, det är inte alls halt här. Inte? Bra på dem, snacka, framme. Hej! Hur mår du? Äntligen! Vi är här i Hemavan. Ja, snö. Snöstorm. Vi står vid gård för. Vi ska köra show. Det är 14 minus.
snöstorm. Helt perfekta förhållanden. Solen skyddar skada hälen. Så jag blir ensam här tillbaka då. Hej! Där åker trampolinen upp alltså. Hej! Jag är på toppen, men det var tydligen lite för blåsigt idag, så vi väljer att köra ner här i dalen. Nummer två, Jimmy Olsson! Kör lite bakslang där, nose wheelie. Kör ut. Sen har vi även Kevin Dannefalk. Ja, det är kallt ute, det blir lite halvtaskigt. Kevin overshootade bigjumpet igår, så han har styrkat hälen. Så han kommer med lite så halvt bara. Okej, Martin droppar in. Det var inget problem. Shit! Snyggt! Ja, kontrollerat, men sen blev det en liten trudelutta på slutet. Har du mer eller i bakfickan? Du kan leverera. Jag ser att ena benet har lossnat där på sidan, men det fixar vi sen. Skit i det, kör bara. Det är ju rackartygarna liksom. Bara dundra och köra. 3, 4, 5! Storlek, jag skulle säga ungefär så här stora. Har vi någon som är ungefär så? Ja, där hade vi en. Där har vi en kille, perfekt. Skaka av skorna bara. Nej. Nej, men jag ska i alla fall flyga över med motorcykeln om det är okej. Okay. Ja, men vi kör. Får vi se hur det går. Tryck ihop lite här. Flyga över med motorcykeln, säger Jimmy. Hur då, tänker jag? Det är långt, det finns inget hopp. Man kan inte bara hoppa liksom i en motorcykel utan kick, eller? Men i alla fall, är det någon som vill se Jimmy Olsson hoppa över ett par galna barn? Ja! Undrar om ens Jimmy Olsson vill det. Det här är nojiga saker. Ja, förra veckan när vi körde show, då var jag som bröt revbenet tyvärr, men... Ja, vi har några nya friska barn här. Okej! Imorgon så är redo! Publiken är redo! Då kör vi på 5, 4, 3, 2, 1! Hey! Utan hopp! Wow! Det där var coolt! Gå in då! 2, 1! Ja! Oj, oj, oj! Riktigt bra! Jäklar vad roligt det var, alltså. Det var hur mycket folk som helst! Säkert 500 personer, på riktigt. Nu sitter vi i bilen här, jag och Kevin, vi ska ta flyget hem. Kevin har pajat foten och jag måste hem till grabben och lära honom att köra hoj. Ja. här kan ni se när han pajar foten. Smäck. Åh! Kör! Höger här ska vi. Oj, nu missar jag min avfart. Ja, en del av världen. Ja, nej, men det här blir nice. Åh, titta på oss här. Jag går på det här med propellerpanet. Det är en jazz. Nu flyger vi till Stockholm, mannen. Wow. Ja, då sitter vi här på flyget nu, på väg hem. Jävla propellerplan, så ser du hur det går.